Här är det uppgift 2303. Vi ska rita absolutbelopp som graf. Då trycker vi på Y. Och sen trycker vi på gula där. Katalog. Då får vi absolutbelopp som första val där. Då trycker vi Enter. Sen var det ju X minus 2. X minus 2. Så. Och så en graf. Och då ser vi ju att vi får ett nollställe för x är lika med 2. Och det är där det händer någonting med grafen. Absolutbeloppet har ju bara positiva värden. Och då kan du väl själv lista ut vilka två funktioner det här blir då. Den ena är ju lutningen positiv och den andra är ju negativ. På den här ser man ju när x är mindre än 2 så ser man ju här att den går igenom 2 där. Här kanske man kan lista ut att den fortsätter ner mot minus 2 där. Mm, så är det.